Då kör vi igång. Genomgång. Kursmoment 1, OPOP. Vi kommer gå igenom labbmiljö, läsmaterial och uppgifterna. Men vi börjar med labbmiljön. Den är snarlik till det vi hade i designkursen. Så vi har redan tacklat många av problemen som vi skulle ha med labbmiljön. Men det finns några saker vi behöver uppmärksamma i vilket fall. En av dem är POP-versionen. Ni behöver se till så att ni har POP 7.4 både i terminalen och i webbklienten. För det är samma version som körs på studentservern sen, så det behöver matcha. Och i terminalen ska ni köra POP version. För att se vilken version ni kör. Jag kör 7.4. Det är det viktiga. Små versionerna är inte lika kritiska, men det är bra att köra nyaste oavsett. I webbläsaren så har jag en version.php. Det borde ni också ha. Det är fint att ha den vid debugging. Som egentligen bara kör POP-info. En funktion som printar informationen kring POP. Och där ser vi att jag också kör POP 7.4. Anledningen till att detta är relevant är för att när ni laddar ner moduler med Composer, likt NPM, så baseras det på vilken POP-version ni har. Så det är viktigt att ha eller att köra både eller att köra samma i både webbläsaren och terminalen. Composer, som jag precis nämnde då, är ganska snarlik till NPM. Det är för att hantera paket i POP. Så ni har den sen designkursen bör ni ha. Och det är den vi kommer använda för att ladda ner moduler till Anax bland annat. Make har ni också sen tidigare. Ni behöver inte ha koll på filen i sig. Men den kommer underlätta massa för er som ni kanske märkte i designkursen. Med makefim och liknande. Men i vårt fall kommer den köra make install och jag tror det är den vi använder. Men ja, ni kommer märka under kursens gång att makefiler är trevligt att ha. Git har ni också koll på sen tidigare. Det är bara att redovisa sidan som ska pushas upp med Git. Och det är samma upplägg som i designkursen med att committa, tagga, pusha. I kursmoment 5 så kommer vi lägga till MySQL och vi kommer lägga till SQL, ja man kan köra SQLite också, eller istället. Men vi kommer använda databaser i kursmoment 5 och 6. Och man behöver, eller ni kommer ha koll på hur man jobbar med MySQL i på studentservern också. Läs och studera då. Det finns inget konkret läsmaterial för kursen. Men vi har fått plocka lite här och var för att det ska kunna matcha med det vi behöver. Men på boksidan då så har vi webbutveckling med POP och MySQL. Det är samma som den från HTML och POP. Den är där för att underlätta för de som kanske inte kommer ihåg så mycket av POP. Eller de som kanske har problem med att förstå grundläggande saker i POP. Det är bara en bra uppfräschning av minnet helt enkelt. Sen har vi POP Apprentice, en onlinebok som går igenom massa olika saker som är bra att ha koll på. Det är bra att skumma igenom under kursens gång. Men det är inget måste, det är om ni vill. Artiklar så kommer vi ha kommit igång, om ni behöver fräscha upp minnet så har ni kommit igång med programmeringen POP. Det är guiden från HTML POP. Vi har POP-manualen, klasser och objekt. Mikael kommer gå igenom den här under kursens gång. Men det är bra att själv kolla igenom den. För det finns vissa små saker här och var som Mikael kanske inte nämner i lika stor detalj. Så det är bra att kolla på den. Sen har vi POP The Right Way. Det är en guide som säger hur man ska koda POP. Och många av de kodstandarder och liknande vi har hämtat ut är hämtade från POP The Right Way. Där bland jag nämner några sen. Men POP The Right Way också är riktigt bra att läsa igenom.
Ramverket Anax. Många som kanske inte uppskattar att köra vidare med det. Men det finns motiveringar. Och det kan hända att man fastnar med den. Och då är det bra att veta att det finns dokumentation. Så om man hoppar in i webbläsaren och går in på github/canax. Och så zoomar vi in. Här är alla moduler som tillhör till Anax. Så man får kolla igenom till exempel om vi vill läsa om router. Så kan man gå in i router och så scrollar man ner. Och så ser man att det finns lite dokumentation kring hur man kan jobba med det. Och det finns exempel och lite felhantering och sånt. Om det är så att det är dokumentation som saknas så får man säga till, så löser vi det. Men annars så är det bara att leta rätt på modulen ni jobbar med. Router eller databas eller ja. Det löser sig. POP-FIG. Bra att ha koll på. Det är hur man ska koda POP. Det finns två standarder där i. PSR1 och PSR2. Många av de standarder implementerade eller använder vi i DBWeb Validate. Och det är bra att gå igenom och kolla på vad som är med i de två kodstandarderna. Så att man har koll på läget. Inget måste, men en bra sak att göra. Sista grej. POP-CS och POP-MD. Två validatorer som körs med DBWeb Validate. Det är bra att sätta upp så att ni kan köra dem i eran editor. I VS Code är det relativt smärtfritt. I Atom kan jag inte säga. Men jag kan lägga upp en video senare om intresset finns kring hur man kan sätta upp validatorer i editorn. Då har vi uppgifterna. Guide genom de första kursmomenten som går igenom objektorienterad POP. Och kan jag öppna den här faktiskt? Open. Vi har intro till guiden och vi har objekt och klass. Det är de två första som ni ska gå igenom i kursmoment 1. Sen så kommer ni jobba vidare med de här under, jag är osäker på vilka kursmoment, men ni kommer jobba vidare med dem under kursens gång i alla fall. Sen kommer ni också göra ett spel som heter Gissa numret. Som kommer gå igenom hur man kan koda objektorienterat i POP. Och till att börja med så kommer vi koda den som en vad heter det? Enskild applikation utanför ramverket. Men i senare kursmoment så kommer vi sen lyfta in den. Så det är bra att ha koll på läget kring hur man strukturerar upp filer och liknande. Och var man lägger dem. Men vi kommer gå igenom det under kursens gång. Så det är ingenting man måste ha koll på just nu. Gissa numret kommer även fräscha upp minnet kring get, post och session i POP. För de tre kommer använda frekvens genom kursens gång. Så det är en bra introduktion till kursen. Ni kommer behöva göra med MI-redovisa som vanligt. Och den är gjord i Anax. Och det gäller samma sak som i designkursen. Tag, commit, push. Det finns videoserier för både MI-sidan och gissa numret. Det ligger längst upp på båda uppgiftssidorna då. Och om det är något som saknas någonstans så är det bara att säga till. Så löser vi det. Annars så det är det som är kursmoment 1. Lycka till!